Jaha, då har vi flyttat oss till Sollentuna centrum och här ska ni nu få möta en intressant person. Ja, jag heter alltså Jonas Lundgren, jag är 22 år. Kommer ursprungligen från Lidingö om man ska prata födelseort. Ska man prata ideologiskt och partipolitiskt så har jag en bakgrund inom Ung Vänster. Men gick in i Vänsterpartiet väldigt tidigt. Vad var det som gjorde att du i unga år blev vänsterpartist? Alltså, jag skrev en artikel i Lidingö tidning om det en gång faktiskt. Som heter just Därför är jag vänsterpartist. Där jag pekade ut några frågor. Bland annat så handlade det vid det läget om avgifterna i musikskolan på Lidingö som var väldigt höga, och kulturpolitik är mitt stora intresseområde. Och sen så handlade det också om skolmatsfrågor och elevinflytande. Och i alla de här olika frågorna så är det faktiskt så att Vänsterpartiet hade drivit, i alla fall då på Lidingö vid den tidpunkten, en ganska unik linje som handlade om radikala sänkningar av avgifterna i musikskolan, som handlade om att ha ett tillagningskök på varje kommunal skola och såna här saker. Och allt det där är faktiskt, det är ju så att oavsett i en borgerlig kommun som Lidingö eller som Sollentuna för all del, så är det ofta så att om man går till grundfrågorna så är det åtminstone min uppfattning att Vänsterpartiet driver de kraven som jag tror egentligen ofta står människor närmast. Sen hur vi kommunicerar det en annan femma. Det där är ju praktiska och lättbegripliga frågor. Sen har vi den ideologiska delen. Mm. Hur hittar du den på Lidingö och hur hittar du den i Sollentuna? Hur ser vänsterideologin ut i Sollentuna? Alltså, när det gäller hur jag hittade den ideologiska delen så handlar det mycket om att jag kommer från ett ganska samhällsengagerat hem. Både min mormor och min morfar har jobbat fackligt, och min mamma och pappa har också varit politiskt intresserade och sådär, men inte alltid partipolitiskt. Förutom att morfar var med i sossarna under en period. Och alltså just det där, jag tycker att som det ser ut nu så måste vi ha en samhällsutveckling som tar människors situation idag på allvar. Och att ta den situationen på allvar, det handlar inte bara om att ta små marginella steg och försöka förklara hur revolutionerande fantastiska de här små marginella stegen är, utan det handlar faktiskt om att lägga om politisk inriktning. Och jag kommer från en kommun där det blir väldigt tydligt hur klassklyftorna slår. Där man kan gå i samma skola och umgås med människor som har diametralt motsatta levnadsförhållanden mot vad man själv har. Och det är väl roligt för dem ofta, men samtidigt så är det ju så att det gör att man blir varse ganska tidigt att nej, alla människor är faktiskt inte riktigt lika på alla sätt och vis, utan det finns de som föds med silversked i mun och de som inte gör det. Men då skulle en allianspolitiker säkert säga att vi står ju för individen och Vänsterpartiet står ju för kollektivet. Ja, och det skulle en allianspolitiker ha helt rätt i. Åtminstone till viss del. Därför att ett kollektiv av människor består av ett kollektiv av individer. Det handlar snarare om att den lilla människan i en hyresförhandling eller den lilla människan, men den enskilda individen kan inte alltid påverka på samma sätt som man kan göra om man sluter sig samman och arbetar tillsammans för gemensamma mål. Och det där har alliansen inte riktigt lyckats greppa, tror jag faktiskt. Och det är väldigt symptomatiskt för den här egennyttiga politiken som de gärna vill att man ska driva. Vad har du för personligt mål med det jobb du nu har tagit? Hur passar det in i din karriärplan? Alltså, jag har ingen karriärplan. Kan jag väl vara ganska ärlig med att säga. Men däremot så drivs ju jag
av en passion för politik. Därför att politik är ett fantastiskt instrument att kunna förändra människor i sin egen vardag. Och sen vart det kommer leda mig i framtiden, det har jag ingen aning om. Men just nu så handlar det om att försöka få ett så jämlikt och jämställt Sollentuna som möjligt. Och flytta fram Vänsterpartiets positioner i den här kommunen. Därför att vi tror på våra grundläggande värderingar om jämställdhet och om socialismen och feminismen. Och hur vi som parti ska kunna bygga upp en verksamhet och en politik som förändrar Sollentuna-bornas vardag till det bättre.